Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom olikheter, det sista avsnittet i det här kapitlet 2.8. Så om du vill hänga med så börja med att öppna boken i sidan 99 i matematik M1C-boken. Okej. Olikheter, likheter. När vi pratar om likheter, vi använder båda den. Lika med tecken. Men när vi olikheter, vi använder många, vi har större än, vi har mindre än, större än eller lika med, eller mindre än eller lika med. Vi ska förklara vad det betyder dessa. Den här, jag skulle bara större än. Större än och den här är ju skillnaden är ju större än eller lika med. Okej. Jag brukar säga till mina elever är ju minst. Alltså minst tre betyder den. Det betyder att det är tre högre upp. Okej, och den här är ju mindre än. Och här är ju mindre än. Eller lika med. Lika med. Och jag brukar använda det högst, ordet högst. Det betyder att om jag säger högst 2, det betyder att det högsta är ju 2. Okay? Eller mindre. Men 2 är ingår. Ska vi titta på den här då? Här, som du ser här, jag har 3. Men jag har ihålig där. Det betyder att 3 inte ingår. Så har jag x är större än 3. Det är den som är meningen. Här har jag ifylld, det betyder här är jag x är större eller lika med 3. Här eller säger vi x är större än 3. Här har jag x är minst 3, säger vi här. Okej? Jag hoppas att. Och sen om vi till exempel x är mindre än 2 eller x är mindre eller lika med 2. Det här betyder är det högst 2. Okej. Om jag går tillbaka här. Om vi säger bara på det sättet att 3 inte ingår. Då sätter vi en ihålig cirkel där. Men om det ingår. Då sätter vi ifylld cirkel. Okej. Jag hoppas att det fattar ni. Okej. Här nu då. Mellan 6 och 10. Det finns ju. Det betyder att jag ska gå upp där och ner där. Alltså mellan. Det betyder att min x här är större eller lika med 6. Alltså det är fylld. Men mindre än 10. Så det betyder att jag har minst 6. Men mindre än 10. Och det här då har vi gå dit eller gå dit så har vi x är större än 2 men mindre är lika med 7. Det betyder 7 ingår i intervallet då. Olikheter kan vara lite knepigt för några. Och att lösa olikheter kan vara ännu mer knepigare. Ska vi titta på den här då? Vi har, om vi löser den som en ekvation, så vi har minus 1 där, minus 1. Vi har 2x är större än 6. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är större än 3. Om vi tittar nu då, större än 3 betyder att vi ska ha 4 till exempel. Så 1 plus 2 multiplicerar med 4, är det större än 7 då? Ja, det är större än 7. 9 är ju större än
7. Så det funkar. Så det betyder att det här är 4, 5, 6, 7 eller högre. Eller 3,01, 3,001. Så länge det är större än 3. Och här då, om vi gör exakt lika som vi har gjort innan, så har vi negativ 2x är större än 7. Och sen har vi dividerar med negativ 2, dividerar med negativ 2. Då har vi x är större än negativ 3. Det här är ju 6 redan, 6. Negativ 3, exakt som vi har gjort innan. Men om vi skulle testa större än negativ 3, till exempel 2, vi ska titta. Så har vi 1 subtraherar med negativ 2, multiplicerar med negativ 2. Alltså större än 3, är ju negativ 2, är större än 3. Är det större än 7 då? Då har jag bara 5. Det är inte större än 7. Så det betyder att jag måste byta plats, byta riktningen på den. Jag måste säga istället, jag gör så här. Säger istället x är mindre än negativ 3. Ska vi titta om det funkar? Mindre än negativ 3 är ju 4. Så är jag negativ 4. Så 1 subtraherar med 2 multiplicerar negativ 4. Är det större än 7 då? Då har jag 9. Är det större än 7? Bra! Så, för att förklara vad jag gör nu. När du dividerar eller multiplicerar med negativ. Det spelar ingen roll vilken sida. Så länge du multiplicerar eller dividerar med negativ. Du måste byta tecken. Okej, det finns några exempel, hoppas jag, att vi kan hitta så att det blir, vi kan repetera den. Så har vi 5s här, subtraher med 3s, addera med 12, större än 12. Då har vi 2s, subtraher båda led med, nej, jo, det är negativ. Det är ju negativ, negativ, positiv. Det är 0. Det här är också 0. Så det är större än 0. Dividerar vi med 2. Med 2 får vi s är större än 0. Okej, ska vi prova att med 1, så 5. Multiplicerar med 1, så tar jag med 3. Multiplicerar med 1, så tar jag med 4. Är större än 12 då? Ska vi se. Det är en fråga. Så har vi 5. Subtraherar med negativ 3, så har vi positiv 9 då, så har vi, det är större än 12. Vad bra, då funkar det. Vi ska titta på nästa. Den här då, så har vi negativ 2z, addera med 2, är mindre än 2z, subtraherar med 20. Då har vi, subtraherar vi med 2z. Så tar jag med 2z, så tar jag med 2 där, så tar jag med 2. Så har vi negativ 4z är mindre än negativ 22. Om vi dividerar båda led med 4, negativ 4, negativ 4, vad sa vi innan? Vi ska byta platsen. Så z är större än, vad blir det, 5,5. Okej, vi ska titta om det är sant. Vi provar om det är 6. Det är större än 5,5. Så 6. Addera med 2. Subtraher med 18. 3 gånger 6 är 18. Är det mindre än det 12? Subtraher med 20. Så det här är ju 8, det är negativ 10. Är det mindre än negativ 8? Ja, det funkar. Så är det med olikheter. Och som sagt, det här är det sista. Så om du är redo så är det 99 till 101, 2801 till 2812. Och sen går du till sammanfattning. För att titta om du har glömt eller inte någonting. Det är bara omfattande nu. Och sen gör du test i 105 till 106 så att du ser, kommer ihåg om det är någonting som har fastnat. Om det inte är det, gör du blandade uppgifter eller repetera en gång till. Så är det bara.
Och vi ses till kapitel 3. Ha det så bra. Hej då!